Ja men sådär, då var gamla bakvagn borta här. Jag hoppas ni min headcam funkar där, för annars ber jag om ursäkt. Svårt att sikta liksom när man inte har en skärm på framsidan som man kan typ kolla i spegeln eller någonting. Men så det var faktiskt inte så illa som jag trodde att det skulle vara. De stora bultarna släppte, tacka gudarna. Annars hade det varit problems. Jag lyckades se av en liten jävel, men han gjorde inget viktigt ändå, så att det kvittade. Det tog inte så lång tid heller, det tog typ en halvtimme eller någonting att riva ner allting. Det var tack vare gasen garanterat, annars hade det nog aldrig gått. Men så här har vi gamrate, tredelad klan, aldrig sett det förut, men ja, varför inte? De peckligaste jävla drivaxlarna jag någonsin sett. Jag har inte jättestora händer och jag kan fan nästan dubbelvika dem runt. Om man jämför med BMWn. Så kan jag inte ens... Når jag inte ens runt den. Och här under fick vi nu en himla massa plats. Allting är plant och fint, vilket gör det jävligt lätt att jobba med. Så det jag tänkte att vi ska göra nu. Dels för att vi alla är jävligt nyfiken. Och sen dels för att se ifall min idé som jag hade ens tänker funkar. Så att vi ska prova att rulla in BMW bakvagn under karossen och sänka ner karossen lite grann och kika läget liksom. Vi ska prova på det i alla fall, så ska vi ta en kik på hur det här ser ut. Jag hoppas att det... Jag har ju tjuvkikat lite grann liksom, med att bara lägga bakvagn i, eller ställa bakvagn mot stötfångaren liksom, och se hur bred den är. Och ni som har Instagram har säkert också sett det, men det ser ut som att det blir ganska bra, så att jag är taggad. Jag ska göra det på en gång. Så min första tanke är att bredden stämmer mycket bättre än vad jag trodde att den ska göra. Men det här tror jag är perfekt bredd faktiskt. För det är, hela axeln är lite förskjuten åt det här hållet, så att den här sidan är längre ut än den andra. Men jag skulle säga att ifall man jämnar ut det, så är det precis att man kan tucka däcket innanför skärmkanten som är. Så att med ett par riktiga färger och något bredare gummi, då blir overfenders på det här blir typ mint. Utöver det så hamnade axeln mycket längre fram än vad jag hade förväntat mig att den skulle göra. Så det satte lite käppar i hjulet på min originalplan här, men så nu blir det lite extra kapasvetsa, vilket jag hade hoppats jag skulle slippa, men man kan ju inte förvänta sig för mycket, förmodar jag. Och tar vi en titt här under, så är det massa saker i vägen. Bakom den här bulten är någon grunka som är i vägen för övre länkarmen på den här sidan. Och på andra sidan är tankrör i vägen för länkarmen. Så hade vi fått bort dem hade vi kunnat sänka ner bilen typ en... Vad kan det där vara? En 5 cm extra eller något sånt där. Jag kommer få göra plats i ramen där för att hjulet här ska kunna röra sig ordentligt. Det är ju ingen snack om den saken. Och så här ser det ut framifrån. Det är den där barken där som... Jag hade ju hoppats på att axeln ska hamna emellan den där barken och den bakre. Och min förhoppning var att jag hade kunnat bara satt typ någon fyrkantsprofil emellan de där och sen bulta subframen i den. Men jag gick ju över jävligt fort det. Så att får vi kapa den nu och flytta fram man, eller dra om man, eller jag vet inte, hitta på någonting. De här jäklarna dock blir spännande. De fan sitter ju utanför bilen nästan, så att vi får väl, jag vet inte vad vi får göra. Vi får bygga några förstärkta boxar eller någonting här utanför som vi kan bulta de här i. Det är jävligt simpelt att justera tone på bakhjulen och sen i alla fall
Ja, så nästa steg är väl egentligen plocka bort allt där igen. Och sen är vi bara börja. Ja, vi ska plocka bort lite mer grejer medan jag liksom håller på. Tanken ska bort, tankröret. Rensa upp lite så, ja, sån här saker ni såg som stack ut och var i vägen, typ fäste för små skit och grejer. Och sen då är det bara börja märka upp och börja kapa bort saker tills han passar ungefär så som vi vill ha han. Så det är väl planen, antar jag. Och så efter vi har kapat bort så mycket vi behöver, då är det väl, gäller det väl att sakta men säkert pussla dit saker som vi behöver igen. Ja, det här ser ju jävligt coolt ut. Och här inne ser det ju ganska bra ut. Om man kollar på sidorna. Nu har vi lite... Det är lite tight. Lite högre upp än vad jag hade förväntat mig. Men det går definitivt att arbeta med. Kollar vi här under. Ja, inte där då, för där var det grejer. Kollar vi här under. Så ser vi. Jag försöker hålla drivaxeln så rak som möjligt. Kanske lite vad heter det, nedåtlutet mot hjulen, så att när den liksom man sätter tyngden på det, speciellt när man gasar, så kanske det jämnar ut sig. Så att allting ser ju överlag väldigt lovande ut. Men om vi kollar på de här däcken, så är de 215 65 16, vilket är ganska kraftiga gummin för att de har suttit på typ en liten minibuss. Så jämförelsevis. Här till exempel är en 225 50 17. Och den är väl... syns dåligt på kameran, men jag skulle säga att den är ungefär en centimeter kortare än någon sån här. Kanske en skvätt till. Och sen ännu mer problematiskt. Den här däcket här. Själva dimensionen är inte viktig. Men höjden är viktig. Så det här hjulet har samma höjd som en standard 16 tum. Det vill säga 205, 55, 16 eller vad fan det är. Vilket förmodligen kommer vara det som vi faktiskt driftar på. För jag tänker inte köpa en massa nya däck och elda upp. Sån plånbok har inte jag. Så vi tänker göra som med T16 och bara ta det vi får. Och eftersom... som sagt, 205, 55 eller vad fan det är standardstorleken, så kommer vi förmodligen åka mest sådana. När vi driftar, det vill säga. Jag ska ha ett par andra djur för att faktiskt se bra ut också. Men man vill ju ändå ha lite fitment på driftdäcka. Och om man jämför skillnaden här. Nu ser ni säkert jättedåligt ännu en gång. Men det är typ 6 cm eller någonting skillnad. Och det är mycket lättare att göra infästningarna så att bilen blir låg som fan och sen höja den på coilsen. Än att göra bilen för hög och sen inte kunna göra någonting åt det för att sänka den sen. Så det vi ska göra är att försöka få den här färgen och ligga i samma fitment som den vi har här redan. Det betyder att allting, eftersom länkarmen är rak nu, så måste allting 6 cm upp. Och 6 cm... ifrån översidan länkarmen där. Det är bokstavligt ovanför golvet. Han lutar fortfarande framåt. Så om man jämnar ut det, vad är den här sidan?
Ja, 8. Så att länkarmen måste i princip ligga uppemot golvet här. Så jag tror vi måste... Jag tror vi måste kapa upp golvet och en bit av hjulhuset här för att kunna göra plats för länkarmen och flexa, vilket... ja... Någonting annat som kommer bli intressant i så fall är den här främre länkarmsinfästningen som just nu... Ja, det är, ni kommer aldrig se, men han är i... Jag skulle säga att han ligger här någonstans kanske. Så 6 cm därifrån. Det är fan uppe i tröskeln typ. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det, men ja, han kan ju få komma ut på ovansidan ifall han vill. Det gör inte mig någonting så länge han sitter kvar. Så jag byter till dem där och sen jag tror jag ska ge mig för idag, men när vi kommer tillbaka så ja, då är vi bara börja kapa vidare då. Det här är ett praktiskt exempel på varför man inte ska ge sig fan på en plan från början, för att då är man halvvägs här och sen inser man att det inte kommer funka. Så att så här ser det ut just nu. Så jag hade ju min plan i huvudet om vad jag ville göra. Och det här var nästan det, om något är förbättrat, bara för att det är så mycket simplare. Och den simpla lösningen är 99% av fallet den bästa lösningen. Så det vi gjorde här, bara tog tvärbarkar både fram och bak, för bussningarna är i linje med varandra, både i fram och bakkant. Och de är lika hög jämfört med varandra, vilket är amazing. BMW har verkligen tänkt till. De två främre är såklart lite längre ner än de bakre, så att jag fick göra några små ben liksom, men... Så, gjorde två tvärbarkar, bara la över golvet just nu emellan... ja, det syns inte, men barkarna, originalbarkarna går här under. Nu har vi... För det första är det väldigt svårt att hålla i axeln på domkraften och typ balansera allting och försöka måtta efter det. Det är nästan omöjligt, för allting vill tippa. Allting... Höjer man upp ena sidan och ramlar andra sidan ner, det är totalt, det går inte, det är kaos. Så det här löser ju flera problem. Dels så hänger bakvagnen upp utav sig själv med en fantastisk smidig enkel lösning. Den är också lös just nu så att jag kan skjuta alltihopa fram, baka och lite sidled om det skulle behövas. För att verkligen centrera klumpen. Och jag kan hissa på länkarmarna och grejer utan att allting tänker ramla härifrån och flyga iväg. Det enda jag egentligen vill veta vid det här skedet utav bygget är hur högt upp jag vill ha subframen. Jag skulle kunna höja den mer genom att bara lägga plattor under och liksom bara stacka plattor tills jag är nöjd med höjden. Och det som avgör höjden, det är såklart vilken fitment vi har från hjulet till hjulhuset. För vi vill att det ska se snyggt ut. Men vi vill ju inte att det ska se snyggt ut samtidigt som vinklarna på bakvagnen blir helt galet. De kan inte liksom, länkarmarna och drivaxlarna kan inte peka så här. Det vill vi ju inte. Så att hur jag har avgjort att den är tillräckligt rätt läge nu. Jag satt på hjulet, hissade upp den tills jag var nöjd. Och sen såg jag till att drivaxeln inte gick uppåt, utan den var åtminstone i nivå när han var som, ja, där han var som värst, eller hur man ska förklara det. Vilket det känns som att den faktiskt hamnar ganska bra med den här höjden med direkt över, vilket var jäkla smidigt, för då slipper jag ju göra mer jobb, och mindre jobb är bra jobb. Så nu kan jag till och med plocka ut allt det här ur bilen igen. Sen göra stötdämparfästena efter vad jag anser är en bra nivå på länkarmarna. Och sen om jag gör stötdämparfästena i den här ramen, då kan jag bara lyfta ut och upp och ner hela alltihopa och lägga tillbaks i bagaget så här, utan att behöva oroa mig över såna här vinklar eller någonting i förhållande till bilen, för de kommer alltid vara samma. Så att Så ska vi nog göra faktiskt. Jag tror nästa steg är att ta ut alltihopa igen. Göra det, bygga någon stötdämparfästen. Vi ska gå igenom hur stötdämparna funkar sen. Det blir också våran första plugg någonsin för en sponsor. Så att det ska bli spännande. Vi kan ge fan i och berätta för dem att vi var tvungna att bygga om deras coils, men vi tar det sen.
Så, nu känns det som att det är dags för en liten uppdatering. Ja, så vad har vi gjort? Jag tror vi har byggt världens mest komplicerade fjäderbensdag. Så det är inte så avancerat egentligen. Vi har den här ramen här uppe med boxarna för själva stöten på fästet. Och det är bara, allt det här är bara lite överblivet fyrkantsprofil och sen en 3 mm plåt. Sen har vi såklart stötterna för att få det i rätt höjd och lite stabilitet i det hela. Ingenting är ju svetsat ordentligt, allting är bara punktat. Och sen har vi såna här grejer som pågår som vi måste snygga till, hitta på någon lite mer respektabel design på. Men i det stora hela så blir det ganska bra faktiskt. När vi lyfter in det här i bilen sen måttar in axeln precis där den ska vara. Då tänker vi självklart bränna fast allt det här i karossen också, så att vi dels inte tänker tas någonstans och sen får styra upp alltihopa lite extra också. Så det blir bra. Jag funderar också på om jag ska göra det här området här bak, för det kommer ju sticka upp och liksom vara det första man ser när man öppnar bagaget. Om jag ska göra sponsorplacket för er som har köpt sponsorklistermärken och eventuella sponsorer och grejer, att det ska få sitta här så att man liksom ser, det är typ det första man ser när man öppnar bagaget. Men så vi får se om jag hittar på någon smidig lösning för det också. Då kanske vi gör några plåtar emellan eller någonting, så att vi får se. Och medan vi liksom pratar om sponsorer, nämnde jag ju i någon video tillbaka, förra, jag vet inte, i det här laget, att vi hade fått en faktiskt riktig sponsor. Och som sagt, en gammal goding inom svensk bilcommunity, en klassiker. Så jag tänkte vi skulle kika lite extra noga på vad vi använder för coilovers här och vad vi har fått dem ifrån. Och för er som ännu inte har listat ut det, vem vet, ni kanske inte kollar på så många fler bil-youtube-kanaler eller bara har lyckats missa det på något annat sätt, så pratar jag självklart om Max Speeding Rods. Så Max Speeding Rods skulle jag beskriva lite grann som autodock fast med en inriktning på tuningdelar. Och de har faktiskt imponerande mycket grejer till BMW. Och som sagt, all både fram- och bakvagn här är ju E46-330, så att det passar oss perfekt. Faktum är att de har kontaktat oss flera gånger tidigare och velat hjälpa till. Men som jag nämnde i en tidigare video och göra sponsorgrejer på saker som jag inte tänker använda till ett projekt jag håller på med känns lite äckligt. Så jag har faktiskt alltid tackat nej och sa att om jag någonsin skulle behöva någonting, då hör jag av mig. Och eftersom jag visste att de hade en massa BMW-grejer och jag nu har en massa BMW-grejer, så var det första stället jag kollade på när jag började leta coilovers. Och just den här modellen som vi har här är väl den dyra versionen. Och det är verkligen situationstecken på dyra. De är extremt prisvärda. Så förutom att de är ställbara i höjd såklart, så är dessa även ställbara i hårdhet. Och sen kommer de med jäkligt fina camberplattor faktiskt, med Unibås och hela fadruttan. Intrycket överlag är faktiskt väldigt imponerande. Vi allihopa som här i garaget som kollar på dem blev faktiskt... Till reaktionen var typ, oh damn. Jag hade tänkt köpa just de här coilovers oavsett. Men nu är det bara så att de var snäll nog och ville hjälpa till istället. Så att det är vi väldigt tacksamma för. Som sagt, de har mycket grejer till BMW, så har ni en BMW, kika in. Mycket ställbara stag och grejer. De har även mycket annat, mycket turbos och jag såg att de hade några grejer till S13, S14 och så vidare också. Faktum är att jag tror jag själv ska använda länken, jag ska köpa några ställbara länkarmar till E46. Jag såg att de hade sån också. Så just det här är ju fram. Vi ska kolla mer på dem när vi håller på att bygga framvagn. Någonting som jag vill dra upp med bak dock. Så först och främst så har stötnämbarna bak också Uniballs och ställbar hårdhet, vilket är amazing. Men jag slår vad om att ni som har bytt till coilspan E46 är lite förvirrade just nu. För att det här ser inte ut som coilspan E46, för att E46 har fjädern.
här på sidan om. Så vanligtvis så ser kittet ut så här. Med fjäder på sidan om och sen får man justera på en sån här adaptergrej och moj grunka. Fjäder på sidan om funkar jättebra om det är original. Fjäder på sidan om funkar inte jättebra när det inte finns någon sidan om i bilen längre. Och jag kände att om jag liksom ska bygga fäste för stötdämparen, för jag kan inte använda original direkt. Så om jag lyckas få fjädern på stötdämparen, då behöver jag bygga ett fäste istället för två fästen. Sen blir det såklart också lite smidigare när fjädern sitter på coilovern och man kan liksom justera allting i liksom ett svep. Så i vanlig ordning så är vi tvungna att hitta på en specialare. Vi har egentligen bara lagt till ett par saker här. Så först och främst, den här undre fjädersätet, det är faktiskt fjädersätet som sitter på den här. Som jag är tvungen att slipa ner lite grann, bara fjädern skulle gå över. Sen är det bara den här fjädern och den övre fjädertallriken här. Oj, vad bra jag har spänt den. Fjädern och den här övre fjädertallriken är från ett annat coilover kit bara. Det var ett par coils som en av grabbarna hade sen gammalt. Jag tror de har suttit på en Seat eller någonting. Så det är framfjädrarna från en Seat, whatever. Och som sagt, den här setupen blir lite smidigare för våran del. För nu behöver vi bara ett fäste för att hålla i alltihopa. Och sen det här behöver vi inte ens engagera oss i. Men det var väl det. Jag skulle sätta igång och börja svetsa en massa för att få lite... Se till att det här inte bara tänker falla ihop som en plockepinn. Stort tack till Max Spinning Rods som ville hjälpa till och stötta. Faktum är att de var helt okej, till och med att jag byggde om deras coilover lite grann. Nej, så jag sätter mig väl och börjar svetsa här. Glöm inte bort att subscriba och grejer. Det vore ju fränt. Och sen då hörs vi igen om en vecka eller två eller tre eller... Ja, ni vet ju hur det funkar.